Vem är du? Hej, mitt namn är Brian. Vad är det som händer här? Det är en bra fråga. Vi firar internationella kvinnodagen. Och kvinnorna här dansar och sjunger gamla låtar från hemlandet. Så det är det som händer. Vad tycker du om det här arrangemanget? Att kvinnor samlas? Jag kan faktiskt sakna männen lite grann. Det är inte så kul att bara sitta med en massa kvinnor. Jo, det är rätt skönt. Kvinnorna kan slappna av här och de kan dansa och agera fritt utan att behöva tänka på att det sitter män i närheten. Så jag tror det behövs. Den typen av arrangemang, det tror jag faktiskt. Vi är på IEMs plattform i Lund där Irakisk-svenska kvinnoförbundet i Skåne har samlats för att fira. Vill du börja med att berätta vem du är? Hej, Munira Sadi heter jag och jag är distriktsläkare, specialist i allmän medicin. För ungefär 7-8 år sedan flera kvinnor här som bor i Lund och Malmö med irakiska ursprung och ville starta ett eget förening som är egentligen för kvinnor och barn och kunna hjälpa kvinnor som behövande kvinnor mot all slags våld plus att hjälpa barn som behöver hjälp. Och det blev så att vi startade den här föreningen. Vi brukar samlas gemensamt med olika möten. Vi kan fira 8 mars, vi kan fira andra. Eller bara träffas och dricka lite kaffe och te och skvallra. Vad är det som händer här idag egentligen? Det är 8 mars. Det är särskilt vi firar på grund av att det är inte bara för irakiska kvinnor och svenskar. Det här är den 8 mars. Det är den datumet när alla kvinnor i hela världen bör fira. Därför att det är våra mormor och andra mödrar som har kämpat för att vi kvinnor idag får vad vi har fått för all rättigheter, jämställdheter både i hemmet och arbetslivet och samhället. Då ska jag fråga, hur ser egentligen kvinnors situation ut i Irak idag? Det är ganska svårt faktiskt situationen. Alltså kvinnor i Irak har lidit väldigt mycket under Saddams regim och led även under ockupationen och lider fortfarande. Och det är väldigt ganska komplicerat att kunna sammanfatta, men kvinnor både lider i hemmet och i samhället. Både sin att de har inte fått den här jämställdheten. Det finns väldigt många lagar som är för kvinnors rättigheter. Plus att ganska begränsat rörlighet att kvinnor kunna ta sig till arbetslivet och i samhället. Och ta sin plats som Buddha har tagit efter de åren som hon har varit kämpat tillsammans med män i Irak. Därför att många kvinnor i Irak har inte bara lidit utan även blivit mördat, torterat. De har blivit änkor och de har missat barn. De har ganska svårt just nu. Och den här nya regimen som har kommit, kanske att de lovar en hel del förändringar. Men fortfarande är ganska mycket att göra för kvinnor i Irak. Väldigt mycket. Både det här ekonomiska självständighet, att lagar, att kunna liksom kvinna att kunna utbilda sig, att kunna arbeta, att kunna känna sig som en människa och inte som en biperson i hemmet. Så era tankar går till dem också idag? Ja, alltså det började så att det redan på 50-talet när min mor, precis som att jag har följt med henne i de här irakiska föreningen som ett barn. Så de här kvinnor samlats egentligen betydligt svårare alltså omständigheter. Därför att de var förföljda och det var hysch-hysch och det var under jorden. Alltså det är ingenting som är öppet. De har träffats och pratat om alla och kunnat stödja män i politiska kampen i Irak. Yeah.
får du också börja med att presentera dig. Vem är du egentligen? Hadilaizi heter jag och jobbar med nyanlända här i Sverige på asylsökande och anknytning. Yeah. Du är ju inte speciellt engagerad i kvinnoförbundet. Hur kommer det sig att du kom hit egentligen? Jag har precis som Monira säger att jag har ju följt med min mamma sedan jag var liten. Men jag har aldrig varit delaktig mer än att sitta och titta. Men ju äldre man blir desto mer bör man tänka annorlunda. Och detta är ju ett tillfälle för mig att komma hit och se hur vi utvecklas och kvinnor utvecklas. Speciellt irakiska kvinnor, invandrarkvinnor. Och det är mycket viktigt för mig såklart som jobbar med anlända att veta hur, vilka nätverk man kan använda sig av. Och detta är ju mycket viktigt för oss att delta i såklart. Då kan jag ju fråga dig, vi pratade ju tidigare om irakiska kvinnors situation i Irak. Hur är det då för irakiska kvinnor som kommer till Sverige idag? Många ser det som svårt, men samtidigt så försöker de anpassa sig. Speciellt för barnens skull, som börjar ny skola, börjar träffa nya kompisar med andra bakgrund. Och då är de nästan tvingade till att börja och anpassa sig till det nya samhället, men samtidigt försöker behålla traditionerna. Och det är mycket viktigt såklart. Man kommer ju hit för att inte glömma traditionerna och kulturen. Det är någonting som de försöker vara med och nätverka. Och detta är ju en del. Irakiska kvinnoföreningen är ju en del av nätverken. Och det tycker jag att de ska ta vara på såklart. Varför är det så viktigt att kvinnor samlas så som idag här? Träffa varandra. Utbyte av olika kulturer, kanske frågor, behöver svar, komma ut ur hemmet. Det är som Monira säger, vissa är kanske som slags möbel i hemmet och inte mer än att bara laga mat, städa, underhålla allt och alla runt omkring sig. Och att komma ut hit och träffa andra människor som kanske jobbar, har kommit ut i samhället, börjat delta och bara lära känna svensk kultur samtidigt som får behålla som sagt en del av kulturen. Det är mycket viktigt. Och varför tycker du att det är viktigt att kvinnor kommer samman och samlas så som idag? Det är väldigt viktigt därför att många kvinnor som alla kvinnor som kommer hit till ett nytt land, en ny kultur och det krävs mer än bara kunna språket för att kunna integrera i samhället. I våra föreningar vi har under åren som har gått, vi har erhållit olika diskussioner, olika lektioner, till och med jag har föreläst om olika sjukdomar, STD-sjukdomar, alltså sexuell överförda sjukdomar, eller inom försäkringskassan, olika lagar, rättigheter, även vad vi behöver veta av, alltså om den här samhället som vi bor här. Och integration är ganska svår. Och det räcker inte bara med språket, utan ibland man behöver utbyta erfarenheter. Vi har olika slags möten med andra, liksom, till exempel försäkringskassa som jag har berättat. Eller vi har föreläsningar, medicinska föreläsningar, andra föreläsningar som kommer. Och ibland bara har kul.